Ja, men alltså det är ju snökaos. Ja, absolut. Det har snövilt hela natten. Ja. Ja. Och framförallt... Blåste bort också. Ja, det blåser, det är ju halvstorm. Ja, okej. Och jag har mätt på 3 olika ställen och Ja. man ser ju hur djupt det går. Ja, herre min skapare. Men jag är glad att vi inte har solpaneler, för då skulle vi frysa också. Det är så bra med solpaneler. Ja, det är jättebra. Det är bra för klimatet. De dystra beskeden om klimatförändringarna duggar tätt på FNs klimattoppmöte. Men det finns sätt att undvika att gå under av hopplöshet som individ, menar psykologer. Och det viktigaste och effektivaste sättet är att samlas med andra för att skapa förändring. Man känner sig väldigt ensam i sin klimatångest ibland, och det är därför det hjälper att träffa andra som känner likadant. Redan i år kommer jorden passera 1,5-gradersmålet. Världsledare struntar i FNs klimattoppmöte och i Sverige ökar utsläppen. När klimatförändringarna känns hopplösa är bland det viktigaste vi kan göra att gå samman i grupp. När vi är ensamma så upplever vi hopplöshet kring det här. Att man upplever att man är väldigt ensam och man kan inte göra någonting åt det. Och för det andra så är det också som att vi vänjer oss vid de här nyheterna. Vi vänjer oss vid att politiker inte agerar tillräckligt kraftfullt, eller att det är koppmöte efter koppmöte och inte så mycket händer. Och det gör också att det liksom blir en sån hopplöshetskänsla över det. Så då är det väldigt centralt att just hitta sammanhang där man märker att det finns flera som bryr sig. Här samlas runt 80 personer från klimatrörelsen Rebellmammorna Stockholm för att kräva att Parisavtalet respekteras. Och att organisera sig har minskat klimatångesten. Jag tycker det är svårt nästan hela tiden att ta del av klimatnyheter för att det är så deprimerande att titta på det. Men att i det här sammanhanget så känner man mer en hoppfullhet. Positiva klimatnyheter verkar inte vara ett särskilt effektivt botemedel mot svartsynen. Det verkar inte vara så att om vi får reda på en positiv nyhet om några solcellsparker som har byggts eller något politiskt beslut som har tagits, så är det inte det som gör att människor kan hantera klimatförändringarna och klimatkrisen känslomässigt, utan det verkar vara just att organisera sig. Nej, men jag tänker att de som sitter hemma också känner en oro, vilket jag tror att majoriteten av människorna ändå gör. Jag vill uppmana dem att engagera sig. Garantera dig att vi är engagerade. Mycket engagerade. Och vi sitter i grupp om 2. Ja. Och vi är inte oroliga någonstans. Nej. Jag har bättre idéer. Istället för att sitta tillsammans med andra som är oroliga. Kanske skulle vara läs en bok. Ja, informera er från något annat än de som äger världen. Ja, det finns några olika böcker att välja på. Så det är bara att välja och läsa på det. Och kan ni inte läsa, be någon läsa högt då. Ja, eller titta på en film. Ja, det finns kan man ett antal göra. också. Ja. Några olika YouTube-kanaler vi är förslag här på som man kan lyssna på folk. Ja. Men ni ska inte lyssna på John Kerry. Nej, det vill man inte. Han har inte rätt. Nej, han har aldrig haft rätt. Varje år dör miljontals människor runt om på planeten som ett resultat av växthusgasföroreningar som är orsakade av hur vi väljer att driva våra fordon, värma våra hem och tända våra fabriker. Ja, det är fler som dör av kyla än av värme. Ja. Men sen är det så här att det är isfritt på Arctic. Den första isfria Arktika sommaren kommer om 5 år, så sa han, 2009. Ja, som sagt, han har aldrig haft rätt någonstans. Nej, precis. Nej. Så han ska ni inte lyssna på. Nu ska man sluta odla på grund av klimat. För annars kommer människor att dö. Ja. Av svält. Det tycker jag är helt fantastiskt uttalande alltså. Ja, men det här tycker jag det faktiskt klår Sveriges Radio. Klimatförändringarna slår så att döttrarna gifts bort till våldtäktsmän. Jag förstår inte. Nej, jag förstår inte heller. Och jag kom inte fram till vad det stod liksom. Jag försökte läsa vad stod under, men nej, jag var inte klokare. Nej, men det var väl så att Dimitri Lennartsson var tvungen med ordet klimat och våldtäkt i samma mening. Så det är väl bara så. Ja. Det skrev AI som skrev det. Ja, kan vara. Ja, vi ska inte lyssna på Bill Gates och Jeff Bezos. Nej, verkligen inte. Det är de som tjänar pengar på den här klimatskräcken. Han ska klimatvaccinera matlagren. Ja, men det låter bra. Ta och ät en bagg. Ja. Något som inte räddar klimatet, det är sprayfärg. Nej, det gör det definitivt inte. Då har människorna utan arbete beslutat sig för att ge sig på
en av terminalerna ute på Arlanda. Och det här har ju räddat jättemycket miljö och klimat då. Så bra jobbat! Real truth could be found if and only if you learn to recognize and use good science. It's especially true when real truth is politically incorrect and does not reflect political business aims or desires of leaders. Even the scientific community can sometimes become diluted by pseudoscience. If you're doing good science, it may lead you into politically incorrect areas. If you're a good scientist, you will follow them. I can confidently say there is no real climate crisis and that climate change does not cause extreme weather events. I believe that climate change is not a crisis. Marcus Oskarsson kröner RFK Jr. som den största konspirationsteoristen av dem alla, säger Cozy Peppe. Ja, Marcus Oskarsson, han går all in för att gå igenom varenda utnämning som Trump har gjort. Och han tycker att de är ju skit allihopa. Han sa klart och tydligt att han är en antivaxer. Jajamensan. Så han har ju ingen aning vad han pratar om. Nej, han vet inte vad han pratar om överhuvudtaget, för det är han inte. Nej, han säger att när vi kommer till makten, då kommer vi att säga till alla, så här är biverkningar av vaccinerna. Ja, vill du ta, varsågod. Vill du låta bli, varsågod. Ja. Då är man väl för fan inte, han måste vara faktaresistent eller hotad. Ja. Han gör knivskarpa expertanalyser varenda dag nu, förstår du. Jag tror att den enda knivskärpan han har är mot strupen. Ja, förmodligen. Jag undrar om han har gjort lika knivskarpa analyser på Bidens utnämningar. Det tror inte jag. Jag vet inte varför jag tror så. Men jag tror inte det. Men jag har ett tips till Marcus Oskarsson. Ja. Eftersom han far med missinformation och disinformation. Bland annat om det här med blodbadet. Det finns en sida. The American Debunk.com. Den är bra. Den tycker jag att han ska gå till. Så tycker jag att han ska gå igenom allt vad som händer på den sidan. Ja, det allt fanns massor. Det finns massor. De har gått igenom allt som media har sagt om Trump. Som inte har varit sant. Och talat om hur det är på riktigt, så att säga. Vad sanningen var. var. Så han har lite att göra där. Jag skulle faktiskt nästan kunna tänka mig att skicka en länk. Ja, men det skulle vi kunna göra. Ja. Men han kanske är faktaresistent eller hotad. Så kan det vara. Eller mutad. Ja, kan det också vara. Ja. Men han får ju passa sig lite grann. Det kan bli ont i rumpan. Kan ju vara, han är på TV4, va? Ja, jag tror det. Det kan ju vara så att TV4 kan bli stämda också. Ja, så kan det vara. Ja, som den stället där Whoopi Goldberg jobbar på. För The View. Hon påstod att det var ett bageri som vägrade göra bakelser till henne. På grund av att hon var demokrat? Ja, men så var det ju inte, för det var ju en ung som var trasig. Ja, kärringspöke, det kan gå illa. Det kan gå de som... var ju stämt nästan. Ja. Det kan ju gå som det gick för hennes arbetskamrat. Ja. How could you nominate someone with allegations of child trafficking trafficking across state lines and having sex with a 17-year-old? My understanding further on in the interview, they discuss the fact that once he finds out that she's 17, he stops having sex with her. Sonny, you have a legal note. I do have a legal note. Thank you, Whoopi. Matt Gaetz has long denied all allegations, calling the claims, quote, invented, and saying in a statement to ABC News that this false smear following a 3-year criminal investigation should be viewed with great skepticism, that DOJ investigation was closed with no charges being brought. We'll be right back. Peg Parnevik i tårar efter USA-valet. Så rädd. Nå, men tuttinuttan då? Palla att ha döttrar i den här världen, säger hon. Ja, för fan, hur ska det bli? Kan man undra. Jag tycker John Fetterman är lite roligare. Han gör en liten vad heter det? Hint till freak. Han syftar. Han syftar lite på Diddy's freak-out-partyn. Han säger att demokraterna måste sluta freak out
över det, allting som Trump gör. Jag förstår skratt och jag kan inte prata. Kan inte skratta, för Jag jag kan inte skrattar trötta. så. Sen förstår du, Dagens Nyheter, de tar det ett steg längre. Ja. De tar fighten mot Trump och Elon Musk på sina egna sidor. Ja. Inte på X. Nej. Där går det inte att vara. Undrar om Trump och Elon Musk läser Dagens Nyheter. De kommer ju inte få veta att de för kampen emot dem. Nej. Det kommer de inte. Har han tänkt på det, tror? Nej, det tror inte jag. Han kanske för kampen på Blue Sky. Ja, men den är bra. Ja, där är alla snälla mot varandra. Ja, där får man vara försiktig med vad man säger också, för de censurerar så friskt. Ja. 3000 censureringskrav i timman fick de, så de kom efter lite i svarstiderna. De hinner inte med. Så det finns det ju de som går in där för att... Bara för att göra det, Bara för att göra det också. Ja, här har vi en som skriver: det finns bara 2 kön. Ja. Och vad hände då? Ja, han var censurerad så snabbt som attan. Jaha. Ja, och inte nog med det, så sen fick jag också läsa att han åkte ut. Han fick inte vara kvar överhuvudtaget. Sitta där och säga så. Nej, för där är de ju bara snälla mot varandra. Blue Sky. I'm not calling that asshole felon rapist traitor president-elect. Fuck him. Ja, men det är ju jättefint. Jätterart. Gullinuttan. Ja, som sagt, det är folk som... Det är inte som på X alltså. Nej, det är det inte. Nej. Där lämnar de. Lars Ohly till exempel har lämnat. Ja, jag är så ledsen för det. Ja, vad skönt. Tror man gick till Blue Sky istället då? För där är det ju mycket trevligare. Sen har vi de som heter Ove Nilsson. Jag tror att han var politiker. Ja, något sånt där i varje fall. Men han kallade i varje fall Elon Musk för lilla fascistfjanten. Fascist betyder? Fascist betyder extremt auktoritär, intolerant, förtryckande idéer och beteenden. Ett direkt förbud är bara fascism. Jag var tvungen att googla. Jag tänkte bara, vad säger Karl? Nej, men det går ju inte ihop. Det går inte ihop för 5 öre. Yttrandefrihet är alltså fascistiskt, för att då får man inte säga något. Eller jag vet inte hur han tänker. Jag vet ju att jag sa för några år sedan att jag får ta allt jag har lärt mig och vända upp och ner på för att det ska bli rätt. Han kanske tänkte fel från början. Ja, mycket kan man säga om Elon Musk, men fascist i det avseendet, nej, jag vet inte. Nej. Nu ska de stämma in han också för hans roll på X för att sprida disinformation. Engelska parlamentet. Ja, hallå! Det är han Starmer. Ja, han är väl fascist. Ja, han lever upp till det mesta. Han kommer vi till sen, så det blir nog bra med den saken. Ja. Och nya sättet att protestera. Ja, man rakar skallen. Ja. Och så säger man till gubben att det är ingen sex på 4 år. Ja. Sen då? Ja, man slutar handla. Jaha! Ja, man ska inte köpa kläder och inga middagar ute. Inga sportevenemang, inga nya möbler, inga hushållsapparater, inga julklappar. Jag kan ju upplysa med människorna om att det finns faktiskt många som lever så redan nu. De kanske tänker att de kommer att få ett bättre under Trump. Ja, men det här är nog det dummaste sättet jag sett att protestera på. Han hade behövt sitta på toaletten, tror jag, för ska han dricka fröolja för att protestera. Junior, han är emot fröolja. Så nu dricker de glasvis. Ja, med grattis. Grattis. Men som sagt, vänd på hinken. Okej. Nu har vi Donald Junior här då, som säger att militärindustriella komplexet ska se till att få igång ett krig innan hans pappa kommer till makten. Ja, det är väl det de är ute efter. I och med att Biden har lovat att de ska skicka sådana där missiler över Ryssland. Men det tycker ju Soros är jättebra. Han tycker det är kanon. Great news, säger han. Och även våra svenska då, Alice Teodorescu Måwe. Det är bra! Det var hon som pratade om att vi skulle ha judisk religion i Sverige. Ja. Våran EU-representant, eller våran, men vi betalar den väl. De tycker att Tyskland är helt dumma i huvudet, för de har börjat tänka att det kanske skulle vara bra med fred. Ja, det kan man ju inte gå runt och tro. Nej, det kan man inte. Nej, för fan.
Men hela EU-parlamentet, de stod upp och applåderade beslutet tydligen i varje fall. Så hon var ju inte ensam där då. Han gör väl vad man kan för att smälta in. Men han är på G där, Zelensky. Ja. Han ska pressa Ryssland till en rättvis fred. Ja, han ska väl ha de där missilerna och även lite personminor för att göra det då. Va? Ja, Personminor? ja. Sådana som man Men kan du, kliva stopp. på. USA ger Ukraina grönt Ja, ljus. det är de som gör det grönt ljus hela tiden. Men hur kan USA göra... Ja, men det är väl inte så konstigt i deras krig? Ja, jag tänkte inte på det. Nej, nu får du faktiskt tänka till Ja, lite grann. skärp dig. Fast USA är fega. Ja, det får vi väl lov att säga. Drar de hem ambassaden ifrån Kiev nu? Ja, Kan för komma krigshandlingar från ryssen. ja. Men jag tror vi sitter bredvid det första målet faktiskt. Vi har Bofors runt kröken här. Ja, men då måste de ju dra iväg i varje fall alla ukrainare. Ja, de får rymma krigsflyktingar. Ja, Gode tid. Vart rymmer de då? USA? nej, Sverige? nej. Ryssland. Väldigt hög stapel där på Ryssland. Men Ryssland är ju jättedumma. Ja, men de har inte fattat De det. vet inte om det. De vet inte om det. De har inte förstått det än så länge. Ja. Ja, ja, ja. Och så säger de här NATO-marincheferna och vad de nu är för några stycken här att vid krig hade jag inte velat vara rysk kapten. Nej, Nej. nej. Runt Östersjön blir Sverige en bärande pelare. Och han blickar nu mot en särskild svensk förmåga som vi inte har förstått. vad Nej, det är vilken för jävla någonting. förmåga är det? Nej, jag har inte förstått vad det Att är. betala båda sidor eller? Ja, typ eller någonting sånt där. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Om det inte hänger ihop med att vi har en massa kringresande barnsoldater i Sverige. Ja, men det är ju en speciell svensk förmåga. Ja. Eller? Ja, Ja, det jag kanske vet. det är. Jag har Han ingen vill ha aning. sig en 15-åring, är han pedofil också tro. Ja, det kan mycket väl vara så. Och sen att Kristersson har pratat med Trumpen. Det har han gjort minsann. Han fick det till sist. Ja, och sen så pratar han med alla sen. Jaha. Oj, vad han snackar. Ja. Och samlar alla på Harpsund. Ja. Om man går igenom och läser den här texten, slutordet, eller sammanfattningen som jag läste då, det var att Trump hade sagt att jag skiter i er, ni får klara er själva. Ja. Men vi får ju vara glada att vi har Ursula som säger som det är. 1,000 days ago, Russia tried to wipe Ukraine off the map. And for 1,000 days, Russia has failed because of Ukraine's resistance and the sacrifice of your heroes. Today is a day of mourning, but also a day of promise. We promise to keep standing by your side for as long as it takes. You can rest assured that European and Western support will continue to flow. The winter ahead may be scary, but it is in stormy days that true friends show up. And Europe is your true friend. Your freedom is our freedom, and our union is your home. Long live Europe and Slava Ukraini. Man blir lite trött när man lyssnar på Ursula von der Leyen. Ja, Ursula von der Leyen. ja verkligen. Ja, från en Ursula till en annan, Ursula Haverbeck, som vi har pratat henne vid ett par tillfällen faktiskt. Hon har dött nu i varje fall, 96 år gammal. Hon tillbringar sista åren av sitt liv i fängelse. Ja, hon var ju en sån där förintelseförnekare, du Ja, vet. ja, hon gick inte med på hur Hollywood har framställt förintelsen. Nej, för hon genomlevde den så hon visste. Ja, men nej, nu satt hon i fängelse sista åren av sitt liv i varje fall. Ja, för de som inte har upplevt kriget säger att hon har fel. Ja, Det tycker jag är fint. ja det är jättebra. Men vi behöver inte oroa oss så mycket i varje fall. För att det ska bli kärnvapenkrig. Vad säger du det för då? Jo, för Jim Cramer, Ja, han säger att nuclear war is coming. ja, Och han är varför börsanalytiker. Han brukar lägga ut såna här grejer som han till exempel skriver att Bitcoin kommer att falla. då stiger det. Då stiger det. Alltid han lägger ut någonting så händer det som är tvärtom. Okej, så säger han att kärnvapenkriget kommer. Så då vet vi att det är lugnt. Ja. Ja. Vi hoppas att han har rätt eller fel. Han har som vanligt. Vi hoppas att han har fel den här gången också då. Veckans rubrik. Trump och kompani sätter i sig McDonalds som är ett gift.
Jag vet inte, jag ser du att någon som äter överhuvudtaget? Nej, Nej. jag tycker jag ser en photoshoppad bild faktiskt. Ja, absolut. Men de har alltså photoshoppat. Jag vet inte om den tavlan, om den också är photoshopad eller vilket som kom först. Inte en aning. Nej, vem kom först? Hönan eller ägget? Ja, det kan man fråga sig. Men det är tydligen en tysk artist, konstnär, Dates Nützen, som gjorde den här tavlan 1721. Men han finns inte om du googlar efter. Nej, han finns inte. Han finns inte. Nej, nej. Och jag tycker mig se han längst till vänster där på den gamla bilden. Ja. Han ser ut som Charles. Det kan man säga. Det är i varje fall lite kuriskt där. Ja, det är tydligen det. Ja. Om man tar det här namnet då, Dates Nützen, och gör om det till... ja, jag kan inte uttala. Jag tyckte det lät jättetyskt och bra. Då blir det 1703. Och sen säger de att tavlan målades, eller var den nu gjorde, 1721. Om man drar isär det där då, minus, då blir det 18. Och R är 18. Det är bokstaven. Ja, ja. 18 är R. Nu blir det jättetokigt. Ja. Men ni får förstå ändå. För det gör inte vi heller. Nej, vi förstår verkligen inte det. Och då tittar man på Q-drop 1703. Och då står det RR. Ja, och det där RR, det Ja. undrar jag. Är det relativ risk? Restroom? Reading recovery? Reroll? Reply requested? Rural road? Och där är det landsväg i så fall. Eller Ronald Reagan? Ja, eller någonting helt annat. Eller något helt annat. Vi bara undrar. Ja, för det är hela inte en tiden. aning. Men det fick i varje fall dagens.se och skrev en artikel om att det inte är nyttigt med skräpmat. Nej. Ja, men det här är ganska ruggigt. Ja, Så det var ju något bra med det. absolut. Absolut. Ja. Han var blind, ungen. Ja. Han hade en diagnos som är vanlig bland autistiska barn. Det är en ätstörning som kallas ARFID. Och barn med ARFID, de undviker viss mat på grund av ångest eller obehag kopplat till konsistens och smak. Du vet, sådär som bananer. Ja, till exempel. Han var blind, ungen. Ja, det var otäckt. Det är katastrof. McDonalds är inte bra. Och nej, jag tror inte de stoppar iset. Nej, det tror inte jag heller. Nej. De har det lite mer kuriska här i veckan också. Trump har också tillsatt en NATO-ambassadör som heter Matt Whitaker. Och det gör han samma dag som han går tillbaka sådana här delten, alltså samma datum andra år. En från 2018. Nej. De är från 18 bägge De är två. från 18 bägge två, ja. Det stämmer ju. Och där nämns den här personen som tidigare var riksåklagare. Ja, riksåklagare var han. Ja. Så man kan ju undra varför valde han just den dagen. Man bara undrar. Ja, och jag tänker det står SC inom parentes där. Did Whitaker remove SC? Och då tänker jag, vilken Clinton hette S i förnamn? För då kanske det kan vara... Men det kommer RR där ja, också. då är det Ronald Reagan där då kanske, tänker jag. Jag har inte eller är det aning. restroom? Förhoppningsvis så får vi några svar på det här någon Ja. gång, för än så länge är det bara stora undringar. Ja, och vi är inget duktiga på det där med Q-tolkningar. Nej. Vi tycker det är spännande. Ja. Det här kan man också undra över. Oh yes. Ja. Man läser i utländsk media då om att svenska far-right är alltså... Högerextremistiska tonåringar. Ja, de jagar minor attracted people. Mindre attraktiva människor. Ja, det kan man också kalla. Istället för pedofil. Ja. Men alltså, om man är negativ mot pedofil, då är man alltså... Då är man högerextremist. Ja. Sen kan man kanske inte ta lagen i egna händer hur som helst, men det är inte det jag reagerar på. Nej, men det är helt sanslöst. Skulle han vara superkommunist, han pedofilen då? Ja, jag vet inte. Inte en aning. Det är helt fantastiskt hur de liksom... Ja. Ja, i England är bönderna ute och protesterar. Det lär de nog behöva göra. Hårt och rejält. Ja, verkligen. Ja, det här är bild på böndernas protest i London tidigare i veckan, får jag väl säga. För det är inte från idag den här bilden, utan för några dagar sedan.
Tusentals. Ja, och slå tillbaka mot Labours skatterazzia. De ska ju beskatta bönderna något så fruktansvärt. Speciellt om det är föräldrar som har haft gården och sen ska barnen ta över. Då ska de liksom lägga extrema skatter på dem. Sanningen är att deras agerande är en del av en mycket större plan än som du kanske inte känner till. Jo. FNs övertagande av all mark. Agenda 2030. Ja. Och så vidare och så vidare. Och det vet väl alla ni som lyssnar. Så det är väl inget vad säger man, predikar för de redan troende. Ja. Jo, han kan ju säga som den där man. Han säger ju rakt ut. Vad fan som han du hette. This is a dark man, säger de. Men han säger i varje fall att farmarna har samlat på sig en massa land. Alldeles för länge har de hållit på med det. Och de här taxorna... Arvsskatten kommer att bringa lite ordning i reda. Ja. Och de ska istället för att de ska kunna odla på marken så ska de väl sätta upp en massa vindkraftverk. Ja, men de är ju bra. Hur var det i Degerfors? Han som sa ja i kommunstyrelsen till vindkraftverken satt också i styrelsen för vindkraftverken. Ja, typ något åt det hållet. Något sånt var det. Ja. Så det är ruffel och båg i Degerfors igen. Ja. Men där dödförklarar de ju folk. Så vi sa det hade ju varit bättre att mamma hade dött i Degerfors. För då har hon ju fått dött någon dag. Ja. Det var bara en parentes. Det var en liten parentes. Då är vi tillbaka på den här Helen. Stormen Helen, ja. Nu är vi i USA så vi har gått över pölen. Ja. Gott. Vi gick på vattnet. Där gör de också en land grab. Ja. De säger det att så här fungerar det. Din familj bor på 30 hektar mark vid floden. Värde cirka 225 000 US-dollar. Helen rullar in och utplånar ett hem och översvämmar cirka 50% av din mark. Du bor nu i ett tält med dina barn och har ansökt om att få tillfällig bostad från FEMA. FEMA dyker upp, tittar runt och säger förlåt, vi kan inte ge dig någon släpvagn och bo i på det. För du bor i ett översvämningszon. Säger de. Och då säger det okej, men jag vill inte bo i ett tält med mina barn längre. Vad ska jag göra? Du kan sälja din mark till oss för den aktuella skatteutvärderingen på 18 000. Vi kommer att sätta upp dig i en trevlig varm husbil. Men så säger du, vänta, jag kan inte sälja marken för 18 000. Den är värd minst 10 gånger så mycket och den enda tillgång jag har. FEMA säger, okej, inga bekymmer. Hej då. Nu sitter du fast och bor i ett tält med 3 barn och undrar om du kan sälja. Om du ska sälja det enda du har kvar i ditt namn. Bara för att få en varm plats för din familj att sova. Det här är land grab. Var det någon som tillade sen också att... Och så kommer HHS, jag vet inte riktigt vad översättningen är, men... Ja, det är väl barnavårdscentralen, höll jag på att säga. Barnavårdsnämnden i deras... Då kommer du att ta barnen, för då kan du ju inte bo i ett tält med dina barn. Nej. Det är fulspel på hög nivå. Riktigt jävla fulspel. De hade kunnat sluppa den här diskussionen om de hade satt en skylt utanför tältet. Där det stod Trump. För då har inte FEMA stannat och pratat med dem. Nej. Kanske Amish hade kommit och byggt åt dem också. Ja, det kunde ha varit så till och med. Ska vi gå från amerikanska rufflare till royalistiska rufflare? Det kan vi pröva. As a journalist, let's connect the dots. And I think you'll find this very interesting. As you know, this is King Charles. And that is his old late friend, Jimmy Savile. They were quite close. It even says it down here, look. The close relationship between Prince Charles, because he was prince at the time, he's now king, and the disgraced BBC presenter Jimmy Savile. Yeah, so they were quite close. What you won't know is this man was quite close to somebody else we know. Yeah, guess who that is? I bet you can't tell, can you? Maybe that will help? No? Okay, well, I'll have to let you know. That's Sir Keir Starmer. See, when you're in the boys' club, they keep you in the boys' club and they give you special privileges and help you in your future with maybe, say, career moves that might be beneficial to them later. So, yeah, you get the Sir, and then you get the great job of looking after everybody. Yeah, and this guy looked after children's cases to the point where they even made a panorama episode where he was on it. And they asked him, how many families do you think you've destroyed by the mistakes you made? And he says, oh, that's really an impossible question to ask me. Yeah? Now,
when you do these kind of favours and you look out for your buddies, yeah, you know what I mean, they might look out for you, and when mum passes, they, you know, advise you to maybe go and get the best job in the country, yeah, and when you do, on your way there to get there, you know, you say quite a bit of misinformation, and then you try and come up with laws about misinformation right after you did the misinformation. What do I mean by that? Well, yeah, Labour says they were going to help the abolish tuition fees, and that's not happening now. They also said that they would freeze council tax for 1 year. That's up by 100 quid. They also said they would help out with the energy prices. Yep, that's up by 140 quid. And you know about this one, the pensioners. Well, they all freeze. So all in all, Mr. Misinformation is coming up with laws so you can't talk about his misinformation. Visst blir man lite imponerad? Ja, Stamarna var inte ens på plus innan. Och nu är han definitivt på mycket mera minus. Han har gått från -3 upp till +11 till -38 på, ja, det är fan bara 8 månader. Ja. Vilken stjärna. Ja, fy fan. Sen så snubblar vi över det här. Vaccin fungerar inte på spädbarn under 1 år. Då vill jag bara säga, barn kan inte bygga immunförsvar överhuvudtaget till att börja med. Så de ska ju inte vara... Ja, det är möjligt. Men jag vill lägga till att ett barn ska inte vara på dagis förrän det är 3-4 år. För då kan man ha nytta av de förkylningarna man drar på sig. Före det så blir man bara sjuk om och om igen. Tro om det är någon som vill det. Ja, i alla fall. Då är funderingen här i den här lilla artikeln. Varför vaccinerar vi spädbarn med över 25 doser vid 1 års ålder om de inte fungerar på underutvecklade immunsystem? Det är alltså USA vi måste prata om här. Vi har ju några här också. Va? Vi har ju några här också. Ja, fast 25 kommer inte vi 25, nog inte nej, upp det gör i. det gör vi inte. Nej, men på riktigt, på en livstid en gång. I Amerika är de ju över 70. Nej, men vi gör dem ju här med. Jag såg Colleen Boyle från CDC. Vad är det för någonting? Center for Disease Control. Ja, precis. Deras FOM. I en kongressutfrågning säger att anledningen till att de ber föräldrarna ta in sina barn för vaccination före 1 års ålder är för att vänja föräldrarna vid och ta in dem. Wow! Vi har också läckt ljud från en medicinsk konferens som bekräftar det här. Vi tränar i princip föräldrarna, men 1-årsskjutorna är de viktiga. Syftet med ett vaccin är att skapa ett immunförsvar för att producera antikroppar för att bekämpa infektion, virus med mera. Problemet är att din baby har inte ett utvecklat immunförsvar ännu, inte förrän vid 1-2 år. Så det finns ingen mening med att vaccinera ett barn eftersom de inte kan skapa antikroppar. De antikropparna de har, de är från mammans bröstmjölk. Föreställ dig hur många barn vi skulle rädda om läkaren inte gav massiva doser vid 2, 4 och 6 månader. När dödsfallen i SIDS är högst. Det är alltså de som har dött i sömnen. Alltså, ja, precis. Så det är maximal risk till 0 nytta. Fint. RFK kommer att ta hand om det här. Det tror jag nog. Det hoppas jag innerligt att han står fast vid. Det här är så vidrigt. Jag såg lite från Sverige med mässlingsvacciner. Ja, alltså när jag var barn och när du var barn, då fanns inte det. Det fanns mässlingen. Ja, den fanns. Men inget vaccin. Nej. Jag känner inte någon som varit jättedålig av mässlingen. Jag har inte hört talas om någon som har dött. Nej. Eller fått några men. Nej, man fick mässlingen och sen vart man sjuk. Och så gick man till skolan när man vart frisk. Ja, nej, det står att risken för att dö i Sverige före 1967 då, så var det 0,0023%. Okej. Så 3 av uppskattningsvis 86 300 smittade dog. Men då var ett av de här dödsfallen av en annan orsak. Ja, och det står alltså Läkartidningen från 1967. Och någon som har kvar nummer... Volym 64, nummer 11. Ja, så kan ni kolla det. Ja, men alltså det är helt jävla otroligt. Ja, och så har vi vår kära vaccinforskare Matti Sellberg. Han som tjänar så mycket pengar på vacciner. Han är vaccinforskare och har mycket stor andel i vaccinutvecklingen och tjänar jättefina pengar. Han tycker att han är lite orolig. Det ska han vara. Ja, han tror mycket väl att det finns en risk att vi
får en ökad vaccinskepsis på grund av RFK. Ja. Det hoppas jag innerligt. Ja. Ja, nej, håll i aktierna. Ja. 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 Och nu går Pluto in i Vattumannen. Då förväntar vi oss revolutioner och återfödelse. Den har varit i stenbocken i 20 år och det är tydligen något som gör med tröghet och besvärligheter. Men nu är det bättre. Ja, nu är det bättre. Det är radikala förändringar på gång. Det är ifrågasättande av kapitalism och det driver människorna mot en fight club liknande ny världsordning. Och jävlar anamma vi ska fightas. Tekniska genombrott och samhällsrevolution. Det har varit mycket revolutioner tidigare. Det var väl det franska revolutionen och diverse andra revolutioner som jag inte kommer ihåg nu som har inträffat i den här konstellationen. Ja, och alltså när Pluto är i stenbocken så är den där i 20 år ish. Och sen går det typ 250 år till nästa gång det händer. Okej. Så man kanske kan backa i historien och titta vad som hände för 230-250 år sedan. Ja. Men den här övergången signalerar decentralisering, yes please. Nedmontering av hierarkier, yes please. Och utmaningar för elitmakten, yes please. Check på den. Ja. Det här var lite läckert också. Det var den 18 november. Ja. Så det var tisdags. Ja. Ja. Då stod Merkurius, Venus och Saturnus ovanför pyramiderna i Giza. Och det hände bara var 2373 år. Det hände den kvällen. De kallas för de 3 kungarna. Det här är lite häftigt alltså. Sen var det ett meteoritnedslag förra månaden. Okej. Har du hört talas om det? Nej. Vi kan lyssna lite här. Earth in the Pacific Ocean just hours after being detected. It was the third such imminent impactor this year, but was unique because it evaded impact monitoring systems. This image captured by one of NOAA's weather satellites helped identify it after it made impact. Asteroids are rocky pieces of debris left over from the formation of our solar system 4.6 billion years ago. A network of telescopes called ATLAS monitors the sky 24/7 looking for them. This asteroid in October was small, only about 3 feet in diameter with little risk of damage. Vi måste ju ha lite naska-mumisar. Ja, veckans naska. Ja, alltså det kom ett erbjudande i posten från Gaia att åka på turné 14 dagar och titta på det här. Ja, gud och vad man kunde göra det. Jag är fan sugen. Ja. Kussar de mig i rullstol? Jaha. Ja. Det är inga problem. Alltså. Inga problem. Du kan få en sån där som svävar, du vet, flygande matta. Ja, det är bra. Ja. Du, vad har du hittat här för någonting? Ja, de har haft sån där utfrågning där om de här Nazca-mumierna. Och de som var där då, de blev plötsligt tillfrågade om de hade lust att titta på 3 nya exemplar som de hade hittat. Liknande Marias art då. Och först visar de en som, de säger att det fanns rester av hår på den här. Det är där han pekar. Ja, det är där han pekar. Det går inte att se på bilden, men de sa det i varje fall. Och sen säger de att de har typ rester av ett öra. Ja, ett litet hål. Ett litet hål, så ser man att det är liksom en liten krumelur runt där också. Runt vad då? Runt hålet, eller bakom hålet. Om du kan se det, att det är som en liten krumelur. Om det är öron... Ögon är det inte vi Nej, men det tror vad heter inte jag. det? Öronflärpet. Jag vet inte vad det heter. Ja. Och sen är det ett dentalimplantat. Ja, det har den. Det kan du även se på nästa bild, för det är samma där. Och den ser jättekonstig ut, får man säga. Det får man nog säga. Jag undrar vad mycket som är skelett och vad mycket som är mumie. Ja, inte någon det är nog mycket mumie som vi ser. Och sen hittar de en som var ett lite mindre exemplar. Som ligger där hopdragen med händerna upp under hakan. Kan ju undra vad de har varit med om som har blivit liggande sådär. Ja, det kan verkligen undra. Men det här är ju lite lattjo. Ja. De har hittat en med snopp. Ja, de har hittat en man. En som har tappat snoppen. Ja, han har tappat snoppen. Men han har, det verkar som han skulle haft en skrotum i varje fall. En pung. Bara en? Ja, en pung räcker väl. Jag vet inte jag. Jag är tjej. Ja, guldimplantat. Eller guldfärgat implantat i pannan. Ja. Hade han. Och tänder. Ja, kolla här ska vi se. Här har du tänderna. Eller tanden. Tanden. Munnen lite odöd tänder. Det var ingen pussmun du. Inte direkt. Ja du.
Ja, och den här nya nu, de kallar honom för King, alltså han är kungen. Och den som de kallar för drottningen är Montserrat, den har vi pratat om i tidigare tillfällen. De jämför dem lite grann. Ja. Bägge har guldfärgade implantat i pannan. Ja. Och ungefär likadan huvudskapelse, eller vad säger man? Huvudform. Ja. Så ja, vem vet? Ja. Och så är det amerikansk översättning med en jävla aubergine. Snopp heter det. Ja, då tror jag att han är de använder för att reproducera sig då. Det kan ju vara lämpligt. Ja, det kan väl vara lämpligt. Och metallimplantat i pannan står det också där. Och sen är det en då också, det var den första tror jag, som har ett metallimplantat i käken. Som har orsakat en beninflammation. Aj, vad ont han ska ha haft. Och orsakat onormala utväxter från att ha varit där för länge. Ja, skallen är 30% större än Marias. Och så har det jobbats på tänderna. Ja. Tandläkare har varit igång på dem. Och så hoppas de på att det ska byggas ett museum så man kan få åka dit och titta på dem. Ja, men det vore ju intressant. Absolut. Redan i vår. This body is about a little bigger than Maria's body. It's roughly the same proportion, although this one is a bit bigger. First, second on the forehead in a rectangular shape. It has a gold-colored implant with some engraved points on the metallic implant. And third and most spectacular about this body is that it's the first one where we've been able to find external sexual genitalia. This seems to have a scrotal sac of the testicles, a remnant of what could be the male genital apparatus. It still needs to be confirmed with X-ray studies, CT scans, and tissue approaches. However, it could be the first one where we find genitalia and addition to its size, the plate on the forehead. It's a very interesting specimen that needs to be studied. I insist, we barely had no more than 2 hours to see them, and we weren't prepared mentally or with the itinerary to see them at that moment and so quickly. We need to delve deeper into the study. Det där var ifrån en film som du lägger länk, va? Ja, YouTube-film. Ja, ni kan ju läsa adressen också i och för sig. Man kan lägga den på våran Telegram-kanal. Det var, jag ska säga att den tillförde väl inte så jättemycket. Men det är väl alltid intressant att lyssna. Ja. Här har vi någon som man kallar för Paloma. Jag kommer inte ihåg om jag pratat om Paloma, men Paloma har stora fötter. Ja, storfot Paloma. Han och Greta Garb har stora fötter. Jättestora alla fötter. vackra blommor har stora blad. Ja. Och lite röntgenbilder på Paloma också. Ser väldigt mänsklig ut, bortsett från de där stora fötterna skulle man kunna säga. Jag antar att det är såna där långa trefingrade händer också på dem. Det är det säkert, för det är ju trefingrade men fötter. annars så ser den ju liksom ingen konst. Jag har lite större huvud, ja det har den nog. Ja, det är ju svårt, det kan ju inte vi se. Nej. Men det får vi väl tro på dem när de säger. Det är rätt sanslöst det här. Och den har ju inte underbytt. Den har ju väckt som påminner om en skådespelare som jag inte tänker nämna vid namn. Mycket konstigt är det. Ja, det är spännande. Och då har vi lilla Alberto. Ja, det är en av de där små som vi pratade om första gången. Ja. Men det var intressanta här, det var att de har hittat något i Sibirien som är väldigt, väldigt, väldigt likt den här Alberto. Och så var det en grej som man läste eller hörde om de här små pyttesakerna då, som är som Alberto. Att deras hals, du ser på den här bilden att han har väldigt lång hals. Att de kunde liksom dra in och skjuta ut halsen som en sköldpadda. Hade de kommit fram till. Hur de kom fram till vet inte jag. Men de har sett IT, för det har du sagt att IT gör så. IT kunde göra så. Så det måste vara så. De har tittat på IT. Ja. Jag undrar vad han hade sett innan. Ja, det kan man undra verkligen. Ja, och även om den där var liten så kommer vi till något ännu mindre. Ja, det gör vi. Legender om det lilla folket. En annan nästan global legend är den om små människor som har samexisterat med människor under olika epoker. De här berättelserna finns i nästan alla kulturer och många har liknande element. Till exempel har de små människorna ofta humanoid anatomi,
De bor i grottor eller under jorden och är kända för sina magiska krafter och sitt bus. Det finns duendes, olika latinamerikanska regioner, alver i Europa, leprechauns på Irland och kurupira i Brasilien, menehune på Hawaii och dussintals andra legender från alla delar av världen. Det där är lite häftigt. Visst är det. Och de här legenden här, den är från Mexiko. Ja, och den är inte en legend. Nej, där har de hittat en liten sak och där gör de såna här undersökningar, skanningar och grejer på den. Och det är ju lite trovärdighet på det hela. Ja, det får man ju lov att säga. Det är en liten fot där upp till höger. Ett litet ansikte och det är små händer, de är inte stora. Nej, man ser ju linjalen där. Kan det vara centimetrar? Det kan det nog vara. Då är det 4-5 då kanske. Ja. Vi får se sen när de håller den i handen. Ja. Men de har tydligen hittats... Ja, vad står det nu igen? Cerro de las Mitras. Ja. Hörde du min spanska där? En populär klättringsväg. Ja. Berg som är som en schweizerost. Täckt av hål. Och en del grottor är kilometerlånga. Ja. De som skriver det här då har en guide som är infödd i Monterrey och samlare av sällsynta föremål. Han fick den här lilla humanoida kroppen från en man vid namn Edu. En ivrig vandrare och utforskare av grottorna på det här stället. Cerro de las Mitras. Och där ser man hur liten han är. Ja, det är inte mycket. Nej. Men tror att det är en han? Eller det vet vi inte. Vet inte om det är han eller hon. Inget skrotum där inte. Nej, det kanske är nej, men så himla lite. Vän eller något, jag vet inte. Ja, nej, nu, vi har pratat om det här sen jag vet inte, flytta hit åtminstone 10-15 år. Att vi ska bygga små hus nere i trädgården, i skogskanten. Så att de har någonstans att bo. Nu får det bli av. Och nu vet vi var de bor. Ja, men det kanske bor här också. Ja. Ja, inte bara i Peru och Mexiko. Nej. För nu ska vi till Peru, va? Och där har de hittat en liten stad. Ja. En miniatyrstad. Ja. Men jag ska sluta prata och så får han börja prata istället. In the land of Peru, there was an ancient village built. A very, very tiny one. Take a look at this video and let me know what you think. Espectacular. Hermoso lugar. Esta arquitectura no se ve en ninguna parte de Perú, según científicos del mundo. Y las rocas son perfectas, son hermosas, ¿no? Miren, si tú mides, lajas, mejor que lajas. Con esto, tal cual. Todo es exacto. Todo es preciso. Pero el nivel de detalle y de minuciosidad a este nivel es espectacular. Wow. Miren el tamaño de mi mano. Estos acá son ductos, ¿no, Babi? Ductos que conectan, mira. De aquí, aquí y atraviesa todo. Probablemente también para poder darle de alguna manera una oxigenación, probablemente, ¿no? Wow, mira. Todo se conecta. Ahí pueden ver, es un sinfín. Babi, ¿podrías meter tu mano por fin en el último? Mira, ahí está. Increíble. Öppet brev till Yngve Kalin och alla de präster som har undertecknat uppropet mot välsignelseakt för samkönade par. Okay. Det är Rickard Söderberg som har gjort den här insändaren. Jag är lite osäker på när den var inne eller om det är operasångaren Rickard Söderberg. Men det spelar ingen roll för jag tycker den är bra. Hej, jag lyssnar till era kloka ord men jag har fortfarande några frågor som jag tror ni kan hjälpa mig med. Jag tänkte sälja min dotter som slav, Andra Mosebok 21:7. Vad anser ni är ett skäligt pris? I Tredje Mosebok 24:44 så står det klart och tydligt att jag får äga både manliga och kvinnliga slavar från ett grannland. En vän till mig hävdar att det bara är slavar utanför EU. Vem av oss har rätt? Ja, det kan man undra. En annan vän till mig arbetar på Hemköp och insisterar att arbeta om söndagarna. Jag är helt på det klara med att han måste dräpas. Andra Mosebok 35:2. Men jag är moraliskt ansvarig för att göra det här själv. Varje gång jag bränner en oxe som offer så vet jag att det här ger en doft som behagar Herren. Tredje Mosebok 1:9. Problemet är att grannarna klagar. Går det kanske lika bra att grilla en stor biff?
En av mina vänner menar att även om det är en vederstyggelse att äta skaldjur, 3 Mosebok 11:10, så är homosexualitet värre, 3 Mosebok 18:22. Vem av oss har rätt? Eller är det lika illa? Alltså jag orkar inte riktigt. Ni får läsa resten själv om ni vill, men jag tycker det är bra. Och jag tyckte jag var fyndig som sa tur att det var en man som har gjort insändaren. För första Korinthierbrevet 14:34 finns det en vers som säger att kvinnor ska tiga i församlingen. Det ser man. Ja, men du, de hänvisar till Mosebok här. Ja, Moses ja. Ja. Varför har han hord? Det är kanske därför. Han kanske var ett skaldjur, ja. Vem vet? Jag kan undra. Lyssna på en podd. En man som heter Gad Barnea. En professor på universitetet i Haifa. Jobbar med judisk historia och biblisk historia. Och sen filosofie-doktor. Han har lite andra åsikter om det här. We do know about archaeology is there is simply nothing about Moses or an exodus of a people out of Egypt from archaeological data. It became clear that there is not just no mention, but the slightest hint of any knowledge of the Pentateuch in general, not just Moses and the Exodus, but the Pentateuch or the Bible, anywhere before the 4th century, the end of the 4th century BC. What you're saying is there's nothing in Babylon, Judea, and Elephantine that signals or gives any hint, no whiff of awareness of what we see in the Pentateuch. How significant is that? Is this just an argument from silence? Or should we have expectations of something? You know, the argument from silence, the silence is so deafening when you combine the Persian period and the early Hellenistic period, which is the period we're talking about. There's about 5,000 sources. In Samaria, we have the Wadi Dalia papyri, which are very important. And it is absolutely clear that he did not know of a Moses. Because if Moses was there, clearly the church fathers will have mentioned it. Okay, that's absolute certainty that this would not have been gone down in silence. Give me the scientific external data that anchors the concept you're pointing at that proves this must have a date in the 7th century, 6th century BCE, pre-exile. Again, there is simply no evidence outside the Bible for any knowledge of the Bible before the end of the 4th century. Before that, nothing. There is no personal name Judah anywhere, for example. That is the one that you would expect. They come from Judea, right? So, you would expect something like that. Nothing. No Moses, no Aaron. As I said, no biblical hero. Mot 5 Moseböckerna. Det är ju den stora... Stopp. Säger han att Moses aldrig funnits? Ja. Ingenting finns. Och den här utvandringen från Egypten fanns inte heller. Det är ju inte sant. Eller det är inte sant. Det finns i varje fall inga bevis på att det hände. Det står ingenting om att någonstans först 400 efter Kristus. Och det här ska ju ha hänt ett par tusen år före Kristus. Så det är väldigt konstigt att det aldrig har skrivits ner någonting om det. Det är ju jättekonstigt. Varför vill de ha oss att tro det då, tro? Ja, det kan man undra. Det kanske kan bero på att det är på Moseböckerna som hela judendomen vilar. Ja, men den är ju fin och bra och så att det är ju fint. Ja. Men då är det ju en allsroman då den vilar. Ungefär. Det står ju där också, Gud har valt ett ut till sitt folk. Och då först börja undra, vad är Gud? Vad menar de med Gud? Ja, men det måste ju ha den där med horn som kom ner där i sitt rymdskepp. Ett skaldjur kanske han var till och med. Kanske vet? Till och med det. En före detta, vad säger en? Forntida astronaut som fick det här folket tilldelat till sig. Ta dem här, du kan ta dem där, du kan ta hand om dem där. Ja, herregud. Det är den centrala tanken i judendomen. Ja, men vilken god Gud väljer ut några få som de enda rätta? Det kan man undra. Den är ju inte snäll. Den är absolut inte snäll. Den var väldigt krigisk också dessutom. And an invasion narrative is one of the overlaps. So in the Bible, you can go to Deuteronomy 32 or Psalm 82, and you've got this explanation that these Elohim have arrived. Powerful ones is what Elohim literally means. It gets translated as God in the singular,
but the word fundamentally is a plural, a masculine plural, and it means the powerful ones. They're described collectively in the Bible as the Tseva Hashemayim, the sky armies. So that's how their arrival is remembered, as the sky armies. And then in Psalm 82, Deuteronomy 32, we have an explanation of El Elyon, that's the powerful one, more senior than the other powerful ones, higher than the other powerful ones, partitioning lands out to the members of the Tseva Hashemayim, or the El Ba'adat, the Council of Powers, so that this portion of land goes to this Elohim, this portion of land goes to this Elohim. And among those Elohim is a character called Yahweh, who is a junior Elohim who gets given a people group with no land. And so there's an engineered scarcity built into the story that then means Yahweh has to go to war with the other Elohim in order to get land and resources. So that's how it's framed in the Bible. So by the time we have the reconstruction of the temple and Ezra, the senior priest, oversighting that, we now have a set of scriptures teaching Yahwism. There's only one God, and his name is Yahweh. And it's that edit of those stories that got glued onto the apostolic writings. The problem with gluing them together is that it sends the signal that this God, whom we call Yahweh, is the same God whom Jesus worshipped and taught about, and it's simply not the case. Though Yahweh came to be used as the holy name for God, originally it referred to this colonizing entity, this experience of colonization and brutalization by other non-human powers. And the problem is, if you confuse those things, if you confuse God with a dragon, if you confuse God with a colonizer, if you confuse God with a violent, genocidal, jealous, ET entity that has no empathy towards its humans, you end up with a very distorted vision, not only of God, but of yourself. Ja, om man får en förvrängd bild av sig själv och sin verklighet, då kanske man tycker att Talmud är en bra lag att hålla sig till. Du, då ska man vara jävligt vriden. Ja, det kan man lugnt säga att man ska vara. Så, ska vi ge några exempel eller ska folk få läsa själv? Jag vet inte, törs vi det? Åker vi ut? Ja, det finns en risk faktiskt. Om en goj, en sån här hedning som du och jag, slår till en jude, då måste han mördas. Ja, absolut. Ingen snack om saken. Nej. Och så får man inte äta ihop med en sån här hedning heller. Det är som att äta med en hund. Men jag äter nog hellre med en hund än med en sån här. Ja, du. Ja, och dessutom så faktiskt är det så att enligt Talmud så finns det 8 kön. Ja, nu börjar vi ana var det kommer ifrån. Ja, det kan vi lugnt ana. Woke-agendan i skrift. Man, kvinna, androgyn, då har man bägge delarna. Tum-tum. Då har man inga sexuella karaktäristik. Nej. Är det androgyn? Nej, men det var ju han David Bowie där. Ja. Han var 3 annan. Ja. Nej, då vet jag inte vad man saknar sexuella karaktärsdrag, vad det innebär. Nej, det är faktiskt inte lätt att veta. Ailonit Hama, då är man identifierad som kvinna vid födsel och så blir man naturligt utvecklad som man efterhand. Låter det ganska orimligt, men ja, jag vet inte. Nummer 6 är Ailonit Adam. Identifieras som kvinna som födsel och sen utvecklar man manliga karaktärsdrag genom mänsklig intervention. Ja, och sen är 7 gick det en klinik. Ja, kniven. Ja. Och så 7 och 8 samma sak fast tvärsom då, att man föds som man. Ja du, då fick vi förklaring på det. Vi har en man här som pratar lite om... Är han en etta? Sachar? Ja, det är han. There's one book that every American Christian needs to read to have a better understanding of their faith, but it's not a Christian book at all. That book is called the Talmud, and it is a foundational text of Judaism today. It descended from something called the Oral Torah, which Judaism says is the non-written counterpart to the Old Testament. It was passed on verbally only for thousands of years, just so that non-Jews would not have access to its secret teachings. It was only finally written down in the Middle Ages because Jews were so widely dispersed then.
and because their medieval era teachings had become so sinister they were being widely suppressed. They had to be secretly written down to be preserved. So why should Christians be concerned with this non-Christian book? Well, first, it shows what they really believe about Christians, such as that Christians are idol worshippers that will one day be their slaves, or that they will all be put to death when the Messiah comes, or that Jesus himself is in hell, boiling in a vat of human feces for all of eternity. As the Talmud says, I don't give a shit what he says. Michelangelo, det är han som har gjort, eller ritat de där kläderna. Jaha, minsann. Det är de här som vaktar Peterskyrkan. Jag tror jag till och med att de heter. Stämmer bra. Ja, det kommer från den ena religionen till den andra, kristendomen. Ja. Och jag vet inte om de är så mycket bättre. jag kan underlätta för dig genom att säga att nej, det tror inte jag heller. Och man kan samtidigt undra, vad visste de? Varför har de så konstiga kläder på sig? Ja, men det kan man undra. Ja. Och det är mer som är konstigt. Ja, de kör också på lite alien-variant-temat där. Vad är det där för konstigt? Vilken frisyr, vilken frissa den gått till? Ja, det kan man undra. Och så finns han i sten också. Ja. Urhackad. Frågan är, vad vet de? Ja, och vad vet de som inte vi har fått veta? Ja. Och sen det allra sista där. Ja, men du har väl The Pope, en sån på sin halsduk, jag vill synd att säga när man bor på Italien och Rom. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Nej, jag vet inte om jag vet vad det heter. Nej. Men där har han en sån här gubbe med håret rakt ut. Ja, det har han. Och så har de en mössa på huvudet också. Som ser ut som en fisk. Ja. Och då tänker jag på Enki som är på bilderna där. Enki var ju en av de där Anunnaki. Och han var ju guden över vatten och land. Och han porträtteras väldigt ofta som en fisk. Så man kan undra. Och sen kan man undra varför de har så snygga skulpturer på religiösa byggnaden. Ja, det kan man verkligen undra. Du vet när man var i, vad heter det i Italien, det som försvann i lavamassorna, Pompeji. Där hade de ett horhus. Och där hängde det sådana snablar och briner på väggarna överallt. Det hade klarat sig. Men det var inte så religiöst, tror jag. Nej. Ja, de är fyllda av sin snopp, pojkarna. Så har vi den där Jesus. Var han så unik? Ja, han med var... sina grejer att han återuppstånden och född 25 och hade en mamma som var jungfru och kunde förändra. Vad heter det? Jag vet inte. Trolla kunde han. Ja, han kunde trolla. Han kunde trolla. Men det fanns bara en sån som han, vet du. Fast vi har Horus här. Ja. Som föddes 25 december. Hans mamma var också jungfru. Ja, de har lurat gubbarna, kärringarna. Och det är en stjärna i öster. Jaha. Och det var 3 kungar som tillbad honom. Och han hade 12 lärjungar. Jajamensan. Men kära, vad konstigt. Ja. Och det var ju 3000 år före Kristus. Ja. Hur kan det vara så? Ja, det är konstigt. Det var jättekonstigt. Och så hade vi Attis. Han var 1200 före Kristus. Han var också född av en jungfru. Jaha. Och föddes den 25 december. Han blev också korsfäst. Han var död i 3 dagar. Och sen återuppstod. Nej, men hur går det här till? Jag vet inte riktigt hur det går till. Och sen har vi Dionysus. Hans mamma var också jungfru. Det är många fruar som har varit ute och... Jaha. Och var också född den 25 december. Han kunde också göra mirakel. Men... Och så kunde han faktiskt, jag tror inte det kommer med riktigt där, men han kunde också göra vin av vatten. En sån kille skulle jag vilja ha. Han var vinets gud. Jaha. Ja, så de där på olympiska invigningen kanske inte hade helt fel. Sen har vi Krishna. Som också var född av en jungfru. Och hade också en stjärna i öster. Du menar att Jesus är en copycat? För det här är Indien och 900 år före Jesus. Ja. Krishna kunde också utföra mirakel. Och kunde också återuppstå. Vilka grabbar. Ja, fast Krishna var en tjej, tror jag till och med. Vilken tjej? Ja, vilken tjej. Och Mitra som faktiskt också var en tjej. Hon var också född av en jungfru. Den 25. Den 25. Men... Ja, det är 12 lärjungar. De är stenbockar hela högen. Och utförde mirakel och var död i 3 dagar och återuppstod. Det var nästan tjatigt. Det var ju Persien då 1200 före Kristus. Men? Ja, så det kan bli. Och så hade vi Jesus. Ja, vi behöver inte läsa upp för det var samma saker.
Och han är inte född före Kristus, han är född Kristus. 0 copycat. Ja, det var väl typ, vad säger sig? Det var arketyper som upprepas genom historien. Aj, vad många religiösa människor som skulle vilja halshugga nu. Ja. Vi kanske ska vara tysta och göra något. Vi låter någon annan prata en stund. Vi låter några andra prata, ja. These teachings, with roots predating Christianity, spread across the ancient world. And as you look into these ancient systems, you'll discover a story that repeats. A story of life, death, and rebirth, told through figures we come to know as ancient mythological gods. Christianity teaches that Jesus' story is unique, a one-time revelation. But around the world, myths of dying and resurrecting gods, from Osiris in Egypt to Krishna in India and Dionysus in Greece, tell a similar tale. Could it be that early Christian leaders reshaped existing narratives to fit their message? Jesus and other world saviors follow a familiar template. As Christianity evolved, it reinterpreted certain aspects of this template to tell a specific story of a miracle man unique in all of history. Some of the most powerful ancient spiritual teachings in the world originated in ancient Egypt. Christianity later changed these teachings into the guilt-induced doctrines that we know today. These distortions didn't just change history. They've shaped how millions see themselves, their souls, and their life's journey. Let's uncover the truth that's been hidden for centuries. By watching this video, you'll discover 5 Christian theosophical shifts that took ancient empowering teachings and turned them into doctrines that often psychologically generate guilt, fear, and unworthiness. Understanding what was changed will empower you to reclaim a more uplifting and authentic spiritual path, one that embraces your divine nature and guides you on a journey of growth, enlightenment, and personal evolution. For the sake of perspective, let's get a quick overview of what the ancient world was learning from ancient Kemet, which was the name for prehistoric Egypt. One of the prevalent misunderstandings about ancient Kemetic teachings is that it's centered around the journey of the soul, viewing life as an opportunity for empowerment, evolution, and enlightenment of the eternal being. For them, the eternal soul is the true you. They believe that physical life was merely an effect of the soul's experiences, a path of spiritual growth. In contrast, Christianity later twisted these teachings, shifting the focus from the soul's divine journey to controlling physical life through fear, judgment, and rigid doctrines. This shift stripped away the empowering essence of the original teachings, replacing enlightenment with control. In ancient times, the Mediterranean region was a vibrant hub of interconnected spiritual systems. Various cultures exchanged and developed profound teachings, with ancient Kemet often regarded as the foundation of many of these wisdom teachings. The Egyptians, who were the custodians of this ancient knowledge, mostly shared their teachings through oral transmission. They believed that true understanding could only be achieved through direct experience, which is why much of their sacred knowledge was forbidden to be written down. When the Greeks arrived and began learning from the Egyptian priests, they broke from this tradition. They started documenting these concepts, albeit using secret formulas and esoteric terminology to preserve the teaching's sacredness and complexity. This marked the beginning of a shift from purely experiential knowledge to recorded text. What we now recognize as the Bible is, in fact, an evolution of these ancient oral traditions. It represents a breakdown and restructuring of the mystery systems orally taught by the Egyptian masters. The authors encoded many of these teachings within biblical texts using symbolic language to preserve their deeper meanings. However, as Christianity emerged and evolved, many of the early church fathers struggled to fully comprehend these ancient esoteric principles. As a result, the ancient original teachings were often distorted, transformed into doctrines that emphasized fear, guilt, and shame, concepts that were not present in the original wisdom. Throughout history, Christianity made several significant changes to these teachings, reshaping them in ways that contributed to a more dogmatic and divisive worldview. I väskan och den blå sprayen som var din var öppnad och någon hade sprayat med den. I ditt hår. I ditt hår? Blå här, blå. Gjorde du det? Nej, men vad?
Jesus. Vem? Ja. Vem? Jesus. Jesus? Nej, Jesus. Jesus, du är kompis. Sketus. Jesus dumma kompis. Okej. Och hur såg han ut? Han har en krona. Okej. Mer då? Och han har skägg. Vad har han för hår? Långt hår. Långt hår också. Ja. Herre min skapare. I dubbel bemärkelse. Nu gör I vi så. tredubbel, sjudubbel, sexdubbel. Ja, det finns ju många Jesus i olika namn och skepnader och kön och 8 kön minst. Ja. Alltså, nej men nu skojar jag lite. Det vi undrar, det vore väldigt intressant att se vad våran tarotlek har att säga om religioner. Och nu pratar jag inte kristendom enbart utan allihopa de här. Är det hittepå, är det lögn, är det sanningar? Vad har universum att berätta för oss när det gäller religioner? Så hon som gick ur kyrkan när inte prästerna fick, eller kvinnorna fick prästviga sig. Nu är det spännande. The Lovers. Jaha. Kung i bägare. Djävulen. Ja, det är också en religion. 3 i bägare. Kung i stav. 9 svärd. Och 9 stavar. Aha. Okej, det här symboliserar frågan. Och The Lovers är väldigt ofta ett överenskommelsekort. Ja. Det är dealar som är gjorda ihop med någon som har hur mycket jävla tjuv och rackarspel för sig som helst. Ja. Han har trickserna under bägaren, eller under Han har rocken. sina egna känslor under kontroll men han har mycket tricks. Han lurar med de andras. Ja. I bakgrunden har vi djävulen. Är det han som styrde och ställde från början? Ja. Om han nu fanns, jag tror inte han finns där, så var det också en religion. Då kan vi säga så här, fan vet. Ja, fan vet. Ja men alltså på något sätt, det här är ju ett sånt kort också. Jag gjorde det för att jag kunde. Så då skulle jag nog vilja påstå att det är lite hittepå. Ja. Korten säger att det här är någonting som man kommer överens om för att luras. Och så firar man länge, hårt och riktigt. För det gick igenom. Utgången vart kung i stav. Och den är ju faktiskt... Han har ju sällskap av en liten ödla. Nu vart det hamnar... Nu är det dina ödlor igen. Ja, det hamnar på de här jävla rymdödlorna hela tiden. Elohim, Anunnaki, Ja. eller vad vi vill kalla dem. Ja. För det var ju de som kallas för judar från början. Ja. Det här kortet, det är ju massor med oro, man mår dåligt, man känner sig trängd, man har bekymmer. Och det är ju faktiskt vad religionerna går ut på. Ja. Dogma att du ska må dåligt. Det sa de i filmerna som vi hade med också. Det går ut på att må dåligt. Och vi har ju jobbat oss halvvägs ihjäl för att nå upp till alla dessa ideal som står i dessa biblar. Och... Du har tänkt på att du har 2 9 här. Ja, vi är nära slutet. Vi är nära Väldigt nära slutet. Både vad det gäller oro, ord och tankar och mera aktiva grejer. Ja. Grejer. Nej. Och religionen, den börjar gå in i det här läget. Ja, det börjar bli lite tradigt för religionen. Man går förbi det, man tittar inte Ja, det börjar bli dåligt för för dem. dem. Det har ju kyrkofönster som de väljer att passera. Ja, vi vill inte vara kvar där. Nej. Kyrkan, religionen går en långsam död till mötes. Det här är ju ett transformationskort. Ja. Så kyrkan per se kanske inte behöver dö, men lögnerna i den. Ja. Vi fick direktkontakt tror jag. Det blir en seger. Ja, och vi kommer att få lära oss ifrån ett annat håll. Ja, att se inåt. Ja. Att vad man mår bra av och så här. Och den lyser verkligen in i det här segertåget. Så det inre resan kommer att bli så viktig. Men det är det de där egyptiska lärarna handlar om. De som gick mun till mun. Ja, hörni.
Ja. Vad blir det? Snart är det jul. Snart är det jul. Ska vi fira Jesus eller ska vi fira granen? Det fick bli granen eller hemma hos oss. Horus eller... Horus låter så horigt. Nej. Det finns många att välja på. Ja, det gör det. Nej. Jul för mig är en liksom tradition med lite tända ljus och lite mys, glitter och så här. Det har ingenting med Jesus att göra för mig. För mig är det tradition att jag får stå vid spisen och laga en jäkla massa mat åt ungar som kommer och barnbarn som kommer. Och ingen är nöjd med någonting. Ja, sen får du ju erkänna att du räknar en väldig massa under december. Räknar? Ja, du räknar till de 5 tomtarna som din man får. Ja, han får bara 15. Hans arbetskamrater har döpt det till Grinchen. Det tycker jag är humor. Men vi har gömt en himla massa små tomtar hos dig. Så jag tror inte du har hittat alla. Så jag tror ni har mer än 5. Du har hittat under hela året, ska jag säga. Det förstår jag. Hörrni, nu ska vi ha en trevlig torsdagkväll. Imorgon ska vi ta adjö min mamma. Så det är därför vi sitter här idag. Och nu skrattar jag när jag säger så. Men det är ju så. Nej. Vi skrattar åt allt. Livet kommer och livet går. Ja. Lyckan den tar med fan inte består. Ha en riktigt god torsdagkväll. Ja. Så hörs vi av. Hej, hej. Hej, hej. Ja, ut på nya äventyr. Ja.